idén med att det blir en knaprighet. Mm. Och så tar man lite av den här röran. Hasse, har du det? Lite. Lite av den här röran, ja. Okej. Okay. Ja, du måste berätta vad röran består av. Det vet vi redan. Helmas. Nej. Det är ett Helmas. Det finns dokumenterat redan i min matlagningsprogram som kommer att hamna på YouTube-kanalen. Ja, det är så. Så här, och så äter man så här. Helt fantastiskt. Ja, men, så gott. Fritterar du kastrull eller? Mm. Kastrullfriterat kan jag intyga. Inspirerat av vad heter han nu när? Jakob Järvenstam. Nej, jag tänkte mer på han skotten där. Ja, Floyd. Floyd, ja. Så. Nu ska vi hugga in.